gula tröjor, svarta byxor mot gästande Västerås i grönvitt. Bosagen snor åter bollen från Kaib. Här är Elias Bosagen igen med flera tittar på in i mitten och här är Diabate! Här kommer Simon Edrun, han har sin Elin med sig längst fram. Hedlund går på eget avslut. Lite för långt ifrån sig, gör sig ner av Ibrahim, ingen åtgärd. Här är Bosagen igen som går på avslut därifrån och tvingar Isak Pettersson till den räddningen. Och det är ny hörna för Västerås. Rapp tar sig förbi Savjumba på det där sättet, här är Rapp. Zeneli vinkar in i mitten och den landar sen hos Simon Hedlund som klackar den vidare för Kaib. Och då är det 1-0 för Elfsborg! Slarvade bort en del chanser. När vi nu drar igång den andra halvleken, Elfsborg som nu anfaller från höger. Här ger man bort bollen, här är Thomasen, vidare för Gottfried Rapp! Och Fagerström mot sen returen då för Jens Jakob Thomasen att avsluta på. Den är bra och det är bra räddning från Fagerström på nicken från Gustav Henriksson. Men Kaib får chansen igen att skicka in Anton Boda. Rakt i famnen på Isak Pettersson. Det var det sista som hände. Sista chansen för Västerås. Det blir seger för... Men det är väl vissa saker som var väldigt bra och positiva som vi tar med oss. Och sen fick vi svar på vissa saker också som givetvis behöver bli mer cyniska som vi redan visste innan. Men tycker vi skapar ett väldigt stort antal chanser vi bör straffa Västerås hårdare på. Och sen så släpper vi till relativt få tycker jag. De har givetvis ett övertag i sättet de har bollen i antalet passningar och tid. Det visste vi om sen innan och framförallt idag med tanke på att de spelar helt utan press. Så kanske inte riktigt ha någon kravspel på att om de tappar bollen i vissa lägen. Så att, vi fick träna vårt pressspel på ett bra sätt och vi fick träna på att hantera våra offensiva och defensiva omställningar. Så att, många saker jag kan ta med mig efter den här matchen och titta tillbaka på och säga att det var många svar. Några spelare som fick möjligheten att spela från start, då, att Gudmundsson och Kaib. Viktigt att få en sån här match och få lufta lite spelare. Ja, framförallt att se, alltså, många av dem har tränat extremt bra under lång tid och vi har spelat ett ganska tätt matchande där vi inte har roterat speciellt mycket. Och för mig handlar det också om att, som jag har sagt tidigare, jag har sagt det till spelarna också, att det handlar om att jag ska kunna evaluera både prestation, individer och truppsammansättning inför nästa säsong på många av de positionerna som jag gärna vill se. För att det ska kunna vara på ett fair sätt som man gör det, så behöver man också få möjligheten att spela. Så att, som sagt, det var många svar idag. Vinst här idag, nu är det fokus till torsdag givetvis. Vad ser ni framför, vad händer i veckan? Nej, det blir lite ledigt imorgon, hem och ladda om och sen så en fin 3 dagars uppbyggnad inför matchen. Och så, som sagt, en fantastisk kväll som jag hoppas det blir fullsatt och ett bra jävla tryck som det var sist. Så att, det ska bli väldigt kul.